I denna genomgång ska vi göra uppgiften. Samira säger, om en cirkel har dubbelt så lång diameter som en annan cirkel så är också omkretsen dubbelt så lång. Tänker hon rätt? Motiverar ditt svar. Då tänker jag att vi börjar med att rita upp en cirkel så här. Och sen så kan vi också titta på formelbladet. För i formelbladet har vi en cirkel. Och vi pratar ju nu om omkrets. Och då har vi cirkeln har vi här och hur en cirkel ser ut. Och omkretsen hur vi räknar ut. Så den där hänvisar jag till och den har du hjälp av också. Om vi exempelvis tänker att diametern är 10. Kan ta centimeter. Då får vi en omkrets som är lika med pi avrundar vi till 3,14 gånger 10. Det vill säga 31,4. Och om vi då har en annan cirkel där vi har att diametern istället då blir dubbelt så lång. Då har vi 20 centimeter i så fall. Och då tittar vi, vad blir det då? Ja, 3,14 gånger 20 som är lika med, den är ju lite mer än 60 ungefär. Och nu avrundade jag lite, men den är lite mer än 60. Det vill säga att de här kommer ju bli dubbelt så stor. Så hon tänker rätt här.